Och det var fler som skulle få glädjande besked av juryn. Ni på den främre raden har gått vidare. Grattis. Och till den bakre raden så kan vi säga samma sak. Ni går samma öde till vete. Nej, det går verkligen inte att beskriva. Ni på den bakre raden, grattis, ni har gått vidare. Jag hade kollat biljetter hem och allting, jag var helt förberedd. Jag vet inte, jag mår ju som en gud just nu. Jag är fan 110% glad. Jag vet inte vad jag känner. Jag är en lycka. Ja, men detta måste betyda att jag är lycklig. Alltså, jag vet inte. Alltså, framförallt känns det ju hur bra som helst. Att få sjunga imorgon känns bara helt fantastiskt. Det är så himla roligt att vara här.